Ja, kämpa på nu grabbar. Precis. Jävla backe. Jävla backe, ja. Det här är inte lätt att cykla upp för dig. Nej. Jag gäller bara att hoppa. Jag ser det. Det är en... Ja, ah, snyggt jobbat. Bra. Kämpa Thomas. Jaha, bra! Bra jobbat Daniel! Vad tråkigt då! Ja, men vi såg ut då. Jag var ju på grällen. Vi körde ju kontrollerat, det syntes ju. Kör ju taktiskt. Tog jag bort den här spåren? Det är trean. Så, bra jobbat! Fan, du har tagit ut dig. Ja, var det klart. Ja, skönt. Tack för idag. Så, bra jobbat! Nej, det var det. Man får en växel till där. Det där var väldigt. Ja, men det... Bra jobbat Thomas. Ja. 39 och 35. Ja, det är bra. Jag räknade på 39-35 på dig. Vi har det. Så. Funkar du? 39-35. Vi det ett i alla fall. Ja, du fick upp den här. Undrar hur stort den vägen, stackare. Jag trodde det var bak i sina diken där. Något där kom nu. Men det är klart att han tränar sig nere vid starten. Så här bra jobbat Marcus. Det var stumt sista året. Nu körde du. Jag fick ett brons för år bara.